Hallå gott folk! Nu ska jag visa er hur man gör en spinnerbait med delar från betesbyggarkiosken. Jag har en liten förgjord historia här som jag kallar för Short and Black. En riktig stridsvagn. Den här rackaren är gjord på våra custombyggda huvuden, eller ja, spinnerbait-kroppar som har 1,5 mm vajer, 28 grams huvuden och krokstorlek 10-0. Jag tycker att de är ganska unika. Riktigt stora krokar som krokar fantastiskt bra. Just den här modellen har Coloradoblad storlek 7 och 5. Och en silikonkjol i svart och grön chartreuse. Alla egenskaper som våra vänner i Edra gillar. Och den här rackaren, ja, det är en riktigt slitvarg. Den kommer grinda gräs, vegetation, nate och krokar som en dröm. Kolla in hur jag gör. Okej, nu ska jag visa vad man behöver för att göra ett eget spinnerbait. Du behöver en rundtång, en plattång, en fjädringstång, en spinnerbait-kropp eller en galge, en trailerkrok, en krokstoppare, en spinnarbygel. Du behöver en större spinnarsked, en lite mindre spinnarsked. Du behöver beads eller småpärlor med hål i. Du behöver en fjädring och du behöver ett läkene och så behöver du silikonkjolar. All right. Här har vi då själva spinnerbait-armen. Och som ni ser är det en ganska lång överdel på den armen, vilket gör att man kan kapa av den lite grann som man vill. Och det här spinnerbaitet jag ska göra nu vill jag ha lite kortare arm. För då blir det lite mer tryck i vattnet och den skär vegetation lite bättre. Så jag börjar med att klippa av 2 cm ungefär. Boom, sådär. Sen så tar jag då den här spinnarbygeln och fäster fast det mindre spinnarbladet på den. Sådär. Trär halva den eller hela den över armen. Och då är det viktigt att den kupade delen är uppåt mot den avklippta delen eller mot där armen slutar. Sen trär jag helt sonika på de här pärlorna. Pärlorna behövs för att det här mindre spinnarbladet inte ska slå mot det stora spinnarbladet som vi fäster på sen. Och så ger det lite mer puls och vibration i vattnet. Så där sitter de på så här. Enkelt, fint, mysigt. Sen tar vi den här rundtången. Och så tar vi och lämnar en liten del över. Och sen så gör vi helt sonika en loop så här. Och då när jag gör loopen så gör jag den lite i överkant och böjer den lite utåt. Om ni ser nu så är det en loop. En skön liten loop, en bygel här. Som är öppen där. För där ska vi fästa läkenet som håller i den stora spinnarbladet. Så nu har vi liksom huvudbasen gjord. Så. Så har vi fjädringstången och fjädringen. Öppna fjädringen. Så. Tar lite större spinnarbladet. Fäster på det så här. Och öppnar. Så. Tar vi läkenet. Fäster i den. Och fäster ihop allting. Nu tar vi bladet och läkenet. Stoppar in i den här loopen vi har gjort. Tar plattången. Och böjer in den helt enkelt. Så. Det är viktigt att de här är tajta. Det vill säga, den avklippta delen och spinnerbait-armen är tajta. För då kan inte läkenet glida ut. Och sen så kan man ta och justera den lite grann så att man får den i en rak linje. För ibland blir den lite böjd. Sådär. Här har vi då själva spinnardelen. Så. Sen gör vi helt sonika så att vi tar de här silikonkjolarna. Jag gillar att ha dem lite tjocka och grövre. Som ni ser nu så sitter det här gummibandet nästan i mitten. Jag flyttar upp det här lite grann. Så då får vi lite mer, ja, ska man säga, en taperad del. Ser ni? Så, delen. Den bakre längre delen. Och trär in den sådär.
Så. Och så trycker vi bara över den. Rakt över hela den här delen. Vips. Så har vi en skön kjol här. Och då kan man välja om man vill ha flera kjolar. För att få lite mer volym i det. Ibland behövs det inte och ibland behövs det. Så på den här så vill jag ha lite längre kjol. Så då tar jag en till sån här helt enkelt. Och fäster på. För då får du mer volym och mer puls. Men det är inte helt nödvändigt. Men vi gör det på den här. Så trycker vi på den. Så. Och då får vi ganska mycket. Som ni ser, det är stort, härligt, bra med volym. Så. Sen ska vi sätta på den här trailerkroken. Och då är det så att den här är... Hullingen på den här är så stor så att det går inte att trycka över den här, vilket är bra. Så då gör man så här att man pressar den här neråt lite grann. Så att man böjer in den. På så vis får du på den. Och man ska inte böja in den för mycket, man vill ju ha kvar hullingen. Liksom. Det kan vara lite trixigt. Sakta men säkert får vi på den. Så. Då betyder det att den liksom sitter åt ganska hårt här. Så, på. Sen så tar vi den här lilla krokstopparen och sätter på den. Så, här har vi då ett härligt enkelt spinnerbait som du kan variera lite hur du vill. Jag gillar även att böja upp den här armen lite grann så att du får mer puls i det. Och sen så kan du reglera hur mycket vibrationer du vill ha i spinnerbaitet genom att böja till armen lite grann neråt. Men här har du en riktig stridsvagn spinnerbait som kommer funka alla dagar i veckan i alla vegetationer. Och den kommer kroka som en dröm.